Zlatan, lyssnar du eller? Nej, jag lyssnar. Ska vi prata eller spela? Mamma, jag är hungrig. Ta död mig så vi stoppa! En hel del ordningsproblem med Zlatan. Ja, men du stör mig. Ni stör mig. Ni båda två. Lugna dig, Zlatan. Va? Jag är lugn. Du kan ju prova att slå en passning någon gång i alla fall. Till dig, eller? Du skulle veta klara oss länge. You think you're cool? You're nobody. Fuck you. You're gonna work three times as hard. Siamo qua per parlare di questo Zlatan Ibrahimovic. Il nome comincia a girare, l'avrai sentito. Che cuccio. If you don't want to respect me, then maybe you should respect the group. You can go home. Qual è il problema? È da Romlia, non ti conto è passato. Måste sluta med all skit. Du kan verkligen bli någonting. Men då måste du ju vilja det. Så vad vill du? Jag blir bäst. Va? Kompis, vad heter du? Zlatan.